Ups, alltså det är helt nice. 1000 prenumeranter på bara sådär kort tid. Jag har inga byxor på mig. Alltså här, ni kan tänka så här liksom, ah, du är bara 1000 prenumeranter, du är inte stor liksom, det är inget speciellt sådär. Men alltså, nej visst, jag är inte alls stor. Men alltså, det är liksom en milstolpe. Mitt mål med det här året var att ha 1000 prenumeranter innan 2018. Inte ens halva min tid på den här kanalen, som är mindre än ett halvt år, kan man så säga. Alltså det är liksom 4 månader sedan jag lade upp min första video på den här kanalen. Och nu har jag 1000 prenumeranter. Eller i och för sig 5 månader kanske är det. Hur som helst, tack för att ni stannar och prenumererar på kanalen. Det är värt en till ballong. Hur stor är den? Sprängs då? Kameran är så här fett ljuddämpande, eller vad man ska säga. Så det där är typ ingenting i kameran skulle jag förmoda. Men det lät svinhögt. Kolla, jag har många bitar ur det. I alla fall, alltså i den här videon så vill jag bara säga hur tacksam jag är för 1000 prenumeranter. Det är insane egentligen. Jag har typ 500 prenumeranter för den månaden sedan och en vecka eller något sånt där kanske. Hur som helst, alltså i den här videon så vill jag få ut dels att jag är tacksam, det har jag sagt många gånger nu, och att det kommer komma en Q&A. Eftersom att nu har jag fått 1000 prenumeranter och då är det många som vill kanske lära känna mig mer antar jag. Så då kommer komma en Q&A. Jag vet inte när, men om någon eller några veckor i alla fall. Kanske max 2-3 veckor, jag vill inte vänta för länge. Men det är så att ni ska ha tid att liksom hitta videon och ställa frågor och sånt där. Och det kommer inte vara vilken Q&A som helst eller en hur som helst Q&A. Det kommer liksom inte vara en riktigt så här vanlig Q&A där jag sitter och svarar på frågorna. Det kommer vara en speciell Q&A. Så det kommer vara så här. Ni ställer frågor till mig och min bästa vän kommer med i videon. Och ska hon försöka svara på frågorna om mig. Så det blir nästan typ som en liten challenge för henne och en Q&A för er. För ni kommer ändå så få reda på rätt svar. Om ni så här ställer frågor typ, när du planerar att göra den här videon och kan du göra den här videon? Ja, då kommer jag ju svara på det. Men de tänker jag tar i slutet av videon typ. Och sen i början så svarar hon helt enkelt på frågor som ni ställer om mig. Så det var allt det jag ville säga. Tack så sjukt mycket för 1000 prenumeranter hur som helst. Så vet ni vad? Vi kör en till ballong. Det är så här. Idag så sprängde jag precis de ballongerna som jag hade under min säng sen. I alla fall sen min och Magnus ettårsvideo. Det var för lite mer än ett år sedan nu. Och nu så kan jag liksom, nu kan jag se hur långt den här ballongen kan vara under min säng. Och så ska vi se om den kan vara det ett år. Så kortfattat, ställ massa frågor här nere. Samma person kan ställa flera olika frågor och bara massa frågor att svara på. Ställ gärna så här personliga frågor av mig som vi kan se. Så vi kan sätta min kompis på test helt enkelt. Så vi ser hur bra hon känner mig. Så det blir en challenge samtidigt som det blir en Q&A. Och liksom 1000 prenumeranter special. Det här är inte själva 1000 prenumeranter special. Det är liksom ger chans att medverka i 1000. Alltså ni fattar helt enkelt. Det är bra, det blir fett flummigt och fett pappligt. Men alltså, gilla videon, prenumerera på kanalen om ni är helt nya. Ställ frågor även om ni är nya. Om ni vill veta vad som helst, ställ frågor. Bara spamma. Så syns vi i nästa video. Hej då!